grejen. Jag litar inte på dig, pappa, när du hittar på det där själv. Så jag litar faktiskt inte på dig. När du hittar på allt det där själv. Har du hört morfar? Börja filma sen istället. Och pum! Vilken krasch. Men en lamp. Vad hände? Ja, det var lite osatt. Oj, motorn åt styr åt in där. Jaha, han har kraschats lite här. Ja, fönster här kanske. Nej. Det var aldrig något sånt. Nej, aldrig inte råd med något fönster. Men du är nöjd med första försöket? Bang! Ja. Ja, ja. Men måste ja. Du ha det, ja, bra. Pappa? Filma på här. Han ska hämta lite kött där, ja.